Välkomna till Friends That Play Games Together med mig, Byggis. Och det är 29 tryckar inte med oss idag, utan det är de här små figurerna med oss idag. Kerbals, nu sitter och spelar Kerbal Space Program. Ursäkta. Så, jag kör inte hela skärm på grund av att då blir musen helt förskjuten. Så ifall jag ska klicka där, så håller jag där, så kanske musen är typ där. Ja, men vi startar. Start new. Let's play. Så, står en flagga här. Rocket science tar vi. Och start. Det första jag ska göra. Kolla här, ser du? Jag har lite små delar. Så jag kommer visa ut alldeles strax. Men först ska vi bara anställa lite folk. Det här spelar ingen roll nu för de är dumma och om de är liksom modiga. Det spelar ingen roll just tillfället. Men senare kommer jag göra det i andra uppdateringar. Och då kommer jag sorta om. Så kolla ut här, så ska vi se hela universumet. Ja, man kan fokusera på solen här. Jag vet, för jag har sett på en video att man kan faktiskt åka till solen. Dock så sprängs du. Jag tror jag är väldigt nära. Ska vi se, var är basen? Där är basen. Så därifrån kommer allting. Så på det. Och vi kör back. Så, nu är det dags för första missionen. Då vi kommer åka iväg, samla lite science. Så vi tar vår podd här, så vi bestämmer allting på. Kan man sätta på flaggan? Vi har på den, för den är snygg. Sätter man på en fallskärm också. Ser ut så. Kommer se bättre ut än. Och en liten kommunikator. Jag sätter den där. Nu försökte jag mig lite hes, tror jag. Det låter som. Egentligen är det, men. Och det där var bränsletankar och så har vi motor och så ska vi bara staging. Så kanske vi ska. Den här fysiken är fantastisk ibland. Ibland, du ser. Ibland går det. Ibland går det inte alls. Men nu gick det. Det är det som jag tycker är fantastiskt med det här spelet. Så. Jag ska döpa den här också till insamlare MK1. Jag kommer döpa dem till alla olika saker som har för funktion. Så till exempel rymdstation, så jag kommer skicka ut runt Kerbin, kommer heta ISS. Jag vet inte varför jag valde det, men det kanske inte heter. Oh shit. Där ser ni också den fantastiska fysiken här. Så vi Eventual. Det var det jag ville visa, att fysiken är lite knackig. Ifall ni förstår vad jag menar. Men jag tycker faktiskt vi kör bara två. Så ser jag om den. Så. Insamlar MK2. Jag vill inte ha Jebediah eller Bill eller Bobba, för att ifall de misslyckas, jag vill gärna att de ska vara levande. För liksom de är, om man ser så lite av en historiskt, kan man kolla in hur långt han har det här inne. Han sitter och klappar händerna för tillfället. Här är lite vatten. Här står det turn to open. Vänta. Och ursäkta. Och den ser vi att den, eftersom vi inte färdas någonstans, så vet inte den vart den. Men nog pratat om det, för då vi slösar energi, så nu kör vi. Kan man zooma ut så här, så ser man hela rök grejen. Det är ganska mycket OX som kommer. Och jag tror att ADR kommer köra
Euro Truck Simulator som single player spel. Men jag tycker det här är skitkul, även om jag också har det. Men upp, nu åker vi iväg till The Mountains. Och så launchar vi den. Och ser att den flipper rör sig. Det är på grund av att den visar vilket håll vi är på väg åt. Jag har sett lite på lite andra personer som spelat det här som har varit ganska noobiga om man säger så. På grund av att de inte har kunnat läsa den här bollen. Jag kan inte läsa den helt, jag är inte direkt raket engineer på mitt jobb direkt eftersom jag går i skolan. Men jag har spelat det ganska mycket och nu så börjar vi brinna av någon anledning. Ingen aning varför. Nu kan vi ta en crew report, keep data. Nej, vi kan faktiskt transmitta den. Transmit data. Så kommer vi kunna... Och så done. Japp, där såg ni att där uppe. Den tog väldigt mycket nu. Har den energi i sig? Visst inte ens jag. Ska se här vid 10 000. Nej, jag tror jag kör den vid 12 000 faktiskt nu. Så vi landar på bergen igen och nu vill jag då gärna ha ut fallskärmen fort som tusan så vi kan stanna upp. Snälla, stanna. Snälla, stanna. Stanna. Ser ni att jag ligger nästan mot den som betyder att man saktar ner. Och jag kan till och med ställa mig mot den. Så, nu står jag precis... Nu står jag i precis rätt position för att stanna. Alltså när jag säger stanna så menar jag lugna ner typ. Inte lugna ner men ja, sakta ner farten där. Kan man kolla så här orbit och skit. Men ja, vi lyckades i alla fall. Jag har kört några inspelningar på det här. Då för andra gången så landade jag på bergen och sprängdes. Så jag är väldigt glad att vi överlevde genom att landa på det här stället. Den här bergen. Och vi ser visst inte vår station där. Hit kom vi. Och nu har den lagt ut fallskärmen på grund av att den är närmare 500 meter ifrån marken. Och då fäller den alltid ut fallskärmen. Eller just den här fallskärmen gör det. Det finns sådana som släpper ut på 1500. Nu landar vi strax. Och så. Aj. Som satan. Ja, det var inte det jag ville direkt. Jaha, ja, då fick vi inte så mycket science som vi ville den här gången. På grund av att vi välte. För jag ville gärna få ut honom. Men ja, får vi klicka X och Space Station. För jag ville nämligen gå ut, samla in lite material och sen så fixa det där. Men det fick jag inte. Nej, då fick vi bara 10 science istället. Men jag vet att det kommer... räcka för den här andra början som ger en decoupler, en science grej och lite bränsletankar. Så då är frågan, det är nog den här jag kommer köpa på stability sen. Så nu fick vi lite roliga delar också, så nu gör vi så, vi behåller den och så kör vi insamlar en gång. 2. Och då ska vi se här, vad var det vi fick? Jo, vi fick fler såna här. Eller såna här. Som är att det är någon massa i den som de har tagit fram. Och sen så öppnar de det här skalet och som den sitter i den här tuben. Och så observerar de det där. Lite kul faktiskt. Jag får veta. Och så ska jag sätta en sån. Så att det inte händer som vi gjorde förra gången.
så ska vi skaka oss bort från den delen. Vi kan sätta dit så här en extra motor där. Fast då kan vi lika väl lägga till en sån också, för den är fin. Det gäller att inte överbelasta också. För då säger det kapuf. Och det kommer aldrig fungera. Ja, det satt ni och sa det, va? Visste inte det. Så. Varför jag så här? För att jag inte vill ha någon. Utan vi tar Gilbury. Igen, han får avla. Insamlar astronaut. Man skulle kunna lämna alla gubbar så här liksom ute där. Och sen så skulle man kunna bygga här buggies som kör iväg med dem. Så ja, det ser jättebra ut. Så vi kör. Ja, och den här ska jag försöka komma längre upp. Nej, jag kör fullt öster. Oj. Den kommer sprängas, den kommer sprängas, den kommer definitivt sprängas här nu. Japp. Bye bye. Vi ska börja luta oss kanske dit bort. Fel håll, norrut menar jag. Norrut. Okej, den är så seg på grund av att den har så mycket vikt, extra vikt. Jag vill använda allt bränsle jag har som jag har. Och där ser vi att där tog luften slut. Eller luften tunnas ut. Så. Den här är mycket lättare nu alltså. Ser ju bara liksom. Åker iväg där. Oj, hejdå! Ja, vad hopp. Vi håller på med att åka in i en omloppsbana runt hela skiten. Ja, hopp. Då skulle vi faktiskt kunna luta den uppåt mer. Så kommer den åka så här. Varför minskar den? Ja, för att bränslet tog slut. Jag hoppas. Då väntar vi tills vi kommer upp dit, vilket är om 3 minuter. Men då väntar vi inte, utan då snabbar vi på det. Stänger av frotten. Kan man spyr upp lite fortare. 1 minut. 0:50. Och så, och där tar vi in crew report och behåller och observerar den och håller kvar den, observerar den, håller kvar den, hoppar ut med den här snubben, tar en sån här och hoppar in igen, och då ser vi att den låts till. Och nu ser jag att jag kommer landa i vatten, men det kommer inte jag göra. Varför den slutar nu? Varför jag började komma in här i atmosfären igen? Som du ser så har jag flyttat oss en bit. Och snart kommer G-forcen bli väldigt mycket. Och jag åker väldigt fort. Och nu börjar den, ja. Varför jag placerade mig precis i den riktningen där var för att då kommer luften dit och då måste den trycka sig ut och då saktas farten ner. Så där
trycket börjar öka ofantligt. Får inte sprängas nu bara. 12 000! Deploying that. Så sakta ner ännu mer. Vi kommer att landa i vatten tror jag. Oj. Ursäkta. Jag vet att snart är det slut. Tyvärr. För det här avsnittet som bara kommer bli en kvart. Då första avsnittet kommer börja bli en kvart. Sen kommer de bli längre. När vi börjar ge oss ut i rymden. Och kanske lite till månen. Och den andra månen som finns där någonstans där. Som är mycket ful. Och nu ser jag, ja, vi kommer landa. Vilken fin ö. Och nu vet jag att 500 då typ exakt så kommer den. Ja, där var den. Nu sa den att vi får avsluta, men nej. Vi får landa först. Hoppas jag inget går fel här. Nej, det gjorde det inte, nej. Utan allt gick som beräknat. Så får vi spela upp det då. Så att vi får bli färdiga så fort som möjligt. Kanske. Eller kan se landningen nu. Kan man se hur mycket han ser. Han ser upp och ner. För att han sitter där uppe. I topp. Nej, gör inte alls. Jag. Men han ser himlen. Det kommer framför att splash. Där. Mm. Så ja. Var den landad? De kan alltså hoppa ner där. EVA-report. Surface. Och den surface är då bara att du tar lite vatten nu då i den här gången. Och ja. Tog typ en liten burk. Och där fick vi 53 science av. Oj, nu ska vi se här. Vad vi låser upp den här så att nästa episod kan vi köra sig upp. Så vi låser upp lite decouplers. Låser upp lite boosters. Och den. Så nu har vi ingen science. Och nästa blir att det blir massa cockpits och vingar och en lättare att köra med. Lite science-delar och batteri. Lite mer startgrejer. Och lite andra bränsle och motorer. Men ja, det kör vi nästa gång. Så tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera, gilla, dela. Kolla in på vår Facebook-sida, Friends of Play Games Theater. Där kan vi lägga upp våra våra klipp. Ja, vi kan svara på frågor där. Jag kommer göra i alla fall. Skriv det. Ja, och sen får jag önska er en god fortsättning på dagen, kvällen, natten, morgonen. När ni kollar. Så ses vi i nästa episod. Hej då!